Rodi! Nu är jag tillbaka med en ny video och det ska såklart handla om clowner. Det är jävligt aktuellt just nu med clowner. För er som inte vet det här med clowner så är det en trend som startade i USA och det går ut på att människor klär ut sig till clowner och så går man och typ skrämmer folk, skadar folk, hatar folk, hotar folk och i värsta fall dödar folk. Och detta började då i USA, som sagt. De första clownattackerna som blev rapporterade var då i South Carolina, tror jag. Och det var typ i mitten av augusti i år. Och då var det då att typ clowner hade sprungit runt i skogen i Greenville och så hade de lockat till sig barn. Alltså de liksom stått där och sett roliga ut och bara lockat med sig barnen in i skogen. Och sen vet jag inte riktigt vad som hänt med de barnen sen, men ni kan ju tänka er. Och det har ju bara eskalerat och eskalerat och eskalerat såklart. Så nu finns det i USA, Australien, what the fuck's happening to my accent? Australien, Storbritannien och massa andra länder. Men även Sverige. Fuck. Okej, så jag tänkte att jag ska kolla på lite såna här videos med er om clowner. Eller på clowner. Och så kommer ni få höra lite vad jag tycker, vad jag tror och... vi kör igång. Oh my god, Justin, is that a clown? What is that? Justin, is that a clown? Is this really happening? Shut the stupid radio off. Justin, no, get back in the car. What the fuck? What's going on? What are you doing? Alltså, vem går ut? Jag går in med dig igen. He's running. Get in the car. Hang up the f***. Call 911. Oh my god. Stop recording. Call 911. Alltså, vänta. Alltså denna var ju bara, alltså nej, det finns ju folk som vill alltså få uppmärksamhet och skit och lalala. Och vad fan är det här? Alltså, så ni så dåliga skådespelare där? Liksom, jävlar vilket tempo clownen springer i. Fy fan, här går du fan undan! Yeah! Han får verkligen ta emot så att han inte ska hinna fram till bilen innan de har kört, liksom. Han bara... Oh, fuck. I'm too fast. Drive the motherfucking car. I look like a son of a moron, you dickheads. Nej, men fy fan. Hoppas inte den här är full med massa fake skit. Fan, jag pallar inte fake shit. Stopp. Ser ni? Ja, okej då. Are you doing this to scare me? No. You're doing this to scare me. This is a joke. Ah! Holy shit! Oh. Hey, hit that bathroom one time. Woo! Hey. Damn, son. It's lit. Bro, we're getting the fuck out of here, cause I swear to fucking. So what the? I don't play that shit, bro. Bro, hell no, bro, that boy's killing now. Bro, fuck no. Alltså jag gillar hur jävla lugna de är. De bara såhär chillar, åker på sin skate och bara bro, nej. Helt lugna, jag fattar inte hur de kan vara så lugna i alla fall. Han till slott den jävlen eller sprungit som fan. Alltså det är kul ändå för att de så här fattar att clownen vill inte något illa, att de bara försöker skrämma dem och de bara, alltså de blir typ så här smått obehagade liksom och bara går därifrån. Men alltså, skulle clownen göra någonting, vad fan, de verkar ju vara minst 3 personer. De hade ju tagit ner den direkt. Men fett sköna. Jävlar, det lät fan som de åkte typ berg- och dalbanan eller någonting och bara... Got it? Yeah, I'm good. Oh, what the fuck? What the fuck is that? Nah! Nah, bro, stop playing. Nah! Okay, I think we should dead, dog. Nah, you think that was fucking around? Get the fuck oh, out of fuck! Here. Hey, that was coming. Oh, yeah, no, dog! Hurry the fuck up, bro! No! Hurry the fuck up, dog! Oh, shit! Oh, what the fuck? Oh, shit! Go. Alltså, jag tycker det är så... Alltså, komiskt. Nej, alltså de, ja, alltså visst, de står där och chillar, röker och de tar lite rökpaus från vad de nu gör. Och så bara kommer det en jävla clown. Och de bara springer in i bilen och är så jävla rädda och sen är de så många. Alltså, man ska ju ta över, alltså, man ska vara den
Alltså, man ska skrämma clownen, den ska inte skrämma en, fattar du? Ja, men det var synd om dem. De vill ju bara stå där och ta det lugnt och röka, och så bara kom din clown där, stackars killar. Where to God, I saw a clown. No, you didn't. Where? I swear to where? God. It's somewhere out here. You're foolish. I don't see nothing. I don't see nothing. What are you looking at? What? Get in the car! Oh! Nice. Oh, he's going knife! He's going knife! Drive, drive! Sounds freak. We on that ass, boy! We on your ass! Hey, Gilbert! We on your ass! Get him, Kevin! Get him! Get him! Oh, jävlar! Oh my god, det är sånt jag snackar om. Jag snackar om detta. Skräm clownen. Okej, okay, jag ska inte uppmana er att typ skrämma clownen, för att det är ju bäst att liksom igga och gå därifrån, för vad de vill göra är ju att skrämmas oftast. Men sånt här, sånt här. Det är så jävla kul att se, för clownerna är så jävla kaxiga. De bara kommer av och så bara är man i ett gäng. Och så bara börjar man jaga clownen och den bara springer åt helvete. Man bara, bitch, don't try this shit on me. Alltså nu sitter jag helt kaxig som om jag inte skulle bry mig om en clown kommer. Men om jag är ensam, då jävlar kommer jag bli rädd. Men om jag är med andra så är det nog inte lika farligt. Beroende på vem jag är med. Holy crap, this cannot be real. Hold on, let me slow down. Roll down the window, roll down the window. I want to talk to him. I want to talk to him. This guy's on Twitter too much. Hey buddy, I'll say, oh god, he's running! Oh, he's running! He's chasing us! Oh my god, he's fucking out! Oh my god, this guy's crazy! Herregud, hörde ni det skrattet också? Ja, men för fan, vilken chill person som bara, stanna bilen, jag ska prata med honom. Det får vara kul. Stanna bilen, jag ska prata med honom. Ja, ah, varför inte? Mm. Ja, nej, fan vad gulligt. What the heck is that? Oh my god. That is so creepy. This is gross. Jag får vara sån med vilken ful clown. Oh god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god, he's following us. You did? We out here though, man. Yo, come check out the shot, man. Yo, come on, what the fuck is that, bro? Why you always cussing? Bro, look at that shit, bro. Yo, are you serious? Yo, this is not. Yo, yo, go around this fool. Yo, go around this fool, bro. Stop with the childish shit, yo, go around him, bro. Like, yo. Go around him, yo. Get the fuck away from my car. For real, man. Yo, go around him. Get away. Bro, run him over, dog. Like, damn. Fan vad snäll ändå, han bara go around him. Han bara kör runt om han. Och nu är någon bara, kör över honom, vad fan gör? Alltså vad fan, det är ju det man tänker. Man vill ju köra över dem, inte. Alltså. Yo, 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 what are you doing? Yo, go around. Yo, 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 what are you doing, bro? Yo, I'm not getting out the car, bro. Yo, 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 bro, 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 chill. I'm not getting out the car, bro. Nej, jag går inte ut. Bro, I'm, I can't take me home, bro. Yo, I'm not going out the car. Oh, yo. Yo. Oh. Jävla. Oh, these. Yo, man. Come on, man. Åstryk. Dumb. Yo, let's go, man. Ja, men, alltså det är sånt här som kan hända. Sånt som är dumt för folk som klär ut sig. Och jag fattar inte vad man tänker med när man går och klär ut sig till en jävla clown. Och liksom tror att de ska klara det utan att få stryk. För att det finns människor som är så här, som liksom vill slå ner djävulen, och jag förstår de människorna. Liksom är man i en grupp och den kommer mot den, alltså varför gör den ens det? De som är clowner, varför sätter man sig i en sån stor risk? Alltså speciellt där jag bor så tror jag att kommer clownerna hit så finns det mer risk att det är fler clowner som blir dödade än människor, så, alltså, eller skadade eller alltså så här. Jag fattar inte varför man vill göra en sån här sak, och det är bara dumt. Jag hoppas att detta slutar snart. Ja, hur som helst, det får vara bra så för denna videon tycker jag. Och generellt, jag tycker det är sjukt detta som händer nu. Jag tycker det är jävligt obehagligt och läbbigt, och jag är rädd för att gå själv om kvällarna. Inte bara för att jag är rädd för clowner, men jag är typ rädd för våldtäktsmän och skit också. Men ja, så var inte en clown. Alltså om du är en clown som kollar på det här, alltså vad gör du? Va? Vad gör du?
Jag hoppas ni tyckte om den här videon. Jag tyckte det var väldigt speciellt och kul och la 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 la. No one cares what you think, Johanna, your motherfucker. Shut the fuck up. Men nu är det snart Halloween, fy fan vad taggad. Jag hoppas ni är lika taggade, det kommer bli nice. Awesome, awesome, awesome. I swear to God. Så glöm inte att prenumerera om du törs. Och så ser vi fram emot en jävligt nice Halloween-vecka. Sen gilla klippet om du tyckte det var nice. Och gilla klippet om du tyckte det var bajs. Glöm inte att jag älskar dig och att du är bäst. Och du är bäst. Hejdå. Nice pose.